Det handlar om opinionsbildning genom reflexiv kontroll. Det handlar om att när man har opinionen med sig, då kan man göra det man vill. När man inte har opinionen med sig, då kan man inte göra någonting alls i princip. Det är onsdagen den 18 november 2020. Och då minsann finns det en del att prata om. Det är dags för onsdagsmyset. Ja, vi har en del att prata om och vi ska först som sist tacka för visat intresse på helgens, tidigare helgens, alltså föreläsningar, kulturevenemanget. Och ja, det var en jättesuccé, det var jätteroligt att se er alla. Och jag är ledsen att jag inte hinner prata med alla så där mycket som många vill prata. Men ni, som ni själva märkte, ni var rätt många och jag var rätt en. Och hur som helst, som sagt, tack till alla er andra också naturligtvis som följer YouTube-kanalen och som ber era vänner prenumerera på kanalen. Och att ni följer karlnorberg.se för fördjupningar. Och så är vi djupt tacksamma för era bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Det är vi. Verkligen, det är fantastiskt att se. Och föreläsningen kommer upp under de närmsta dagarna, redigerad och klar i en tjusig version. Sådär, därför tar det lite tid, helt enkelt. Och vi hoppas att ni hjälper till och delar och sprider den så mycket det bara går. Ja, och allting sitter ihop. Och Kent Werne skrev en bok som hette Allt är en konspiration. Ja, vad ska vi säga? Det verkar ju inte vara så mycket som inte är en konspiration i alla fall. Så mycket kan vi ju konstatera ganska snabbt. Och det är många då som uttrycker, eller många, det är en del som uttrycker synpunkter på att det här ska vara enklare och mer, så att säga, lättare att förstå. Men det är ju det som är själva poängen, det, att byta mindset från det här rakt, kort, enkelt, riktigt svenska, det Welanderska, och det som i sin tur har implementerats i skolväsende, utbildningsväsende och i media. Det har fyllt sitt syfte ordentligt och därför är vi nu där vi är också. Och det finns alltså en klar poäng med att göra så som Donald Trump gör i USA. Det finns en tanke bakom det hela tiden. Det är så att det här måste spelas i steg. Vi har sagt det här några gånger nu, men vi säger det några gånger till faktiskt, för det behövs tydligen. Det är så att det går inte att säga, tar för stora steg åt gången. Det måste vara en opinionsbildningmässig mylla som kan ta till sig de budskap som kommer. Annars fungerar det inte. Det här får inte värderingsgrund eller värdegrundsmässigt eller värderingsgrundmässigt ligga för långt ifrån den verklighet som individen upplever sig befinna sig i. För då går det inte längre. Och det är viktigt att ta fasta på den delen. Och därför kan det bli lite sådana här inlindade grejer och omskrivna grejer, och det blir lite sarkasmer och annat för att, så att säga, ta ut höjden lite mer för möjligheter av andra perspektiv för de som lyssnar. Det gäller även mig naturligtvis. Vi har en dramatik i omvärlden som faktiskt inte liknar någonting överhuvudtaget som har varit tidigare, och valet i USA är en kärnpunkt, och vi kan väl säga att vi hade väl inte riktigt förväntat oss att de skulle dra på så mycket som de nu gör, för nu drar de på ordentligt, kan man säga. Nu drar de in hela västerländska demokratin och det västerländska underrättelsetjänstkollektivet då i det här. Och det i sin tur kommer naturligtvis få
oerhörda återverkningar globalt sett. Så är det ju. Och allt fler inser att det här med länder är ju någonting som är lite konstigt i ett sammanhang där det finns en unipolär hegemon, alltså en part som finns inblandad på alla ställen samtidigt. Och då måste man spela det här på ett visst sätt för att etablera förståelsen för att det är faktiskt inte länder mot länder. Därför ser vi det här exemplet med Huawei. Vi ser hur amerikanska ledande tjänstemän tar upp det här, fast precis i det omvända då, i förhållande till det förhållande som råder i verkligheten. Det vill säga att det finns en part som kontrollerar det här redan och som har samverkat med FRA och med NSA och så vidare i de här delarna och som håller i telekominfrastrukturen på alla de här platserna där det försiggår valfusk och så vidare. Så det här är en stor apparat helt enkelt. Det går inte att ta så lätt i enkla korta steg. Det går inte helt enkelt. Det finns ingen, så att säga, inget klimat som kallar opinionsbildningsklimat eller mylla för att ta emot den typen av information, så det låter sig inte göras. Man måste komma en bit på vägen för att kunna förstå vidden av det, kort sagt. Annars verkar det helt verklighetsfrånvänt. Och Kina har ju, som sagt, enligt källor, mediala källor, har gratulerat Joe Biden. Då undrar ju vi, då får Huawei komma in i USA nu då, eller var de tvungna att säga så bara för att vad? Ja, vi vet alla hur det är med den saken. Och det är naturligtvis mycket, mycket, mycket dramatik överallt. Och de här coronahistorierna som nu stormar upp här och det ska låsas ner, det är ju vad det är just nu naturligtvis. Elon Musk blev smittad av svensk corona och konstaterade att coronatesterna är helt värdelösa. Smittan flög ut från Amazons serverhallar, kan man väl nästan säga i alla fall, för det låg granne eller nästgårds där han tillbringade några dagar här förleden. AstraZenecas läkemedel biter inte på corona. Nej, det kan man ju säga. Corona är alltså till uteslutande delar någonting som sitter i huvudet på folk och inte någon annanstans. Och möjligen är det väl därför man kör in den här provtagningsanordningen så långt in i skallen på folk då. Var lite nämligt sagt kanske. Hur som helst, det finns hur mycket som helst att säga om den här historien i USA nu och valfusket. Det är helt enormt alltså. Det sträcker sig ända upp i justitiedepartementet, det sträcker sig till CIA, det sträcker sig till FBI och så vidare. Och omfattningen på det här liknar ju ingenting som vi har sett genom historien. Och det kommer att bli stora omvälvningar, det är helt säkert. Vi vet att Ericsson äger Panda Electronics tillsammans med den kinesiska staten. Och vi vet att den kinesiska staten innehåller en del djup stat också. Och det är en verkställande order utfärdad av Donald Trump 2018, samtidigt som man bildar den här säkerhetsenheten då för cybersecurity. Det gör han samtidigt. Den här cyber security-grejen har visat sig vara ganska dålig på sin arbetsuppgift. Det har naturligtvis legat i paketet hela tiden. Och det ser man på en exekutivorder som är utfärdad ungefär samtidigt. Där det står uttryckt om ett antal konsekvenser som kommer drabba dem, företag och personer som lånar sig till att försöka påverka det amerikanska valet.
Och det här har alltså varit otroligt noga planlagt. Helt enkelt. Det ser man om man läser den här exekutivorden. Det finns kort sagt inte särskilt mycket att diskutera om i den delen. Det här har varit i säck innan det kom i påse, som vi brukar säga då. Och då kanske några förstår lite mer vad vi menar när vi säger det också. Och inte håller bara på med tramsiga omskrivningar och försöker göra oss märkvärdiga. Vi är väl lite tveksamma till om det här kan gå överhuvudtaget så jättebra för ett svenskt vidkommande. Vi kan konstatera också den här verkställande orden som kom här nyss. Den innehåller också då en uppräkning av kinesiska företag som man inte får ha samröre med, helt enkelt. Och däribland Panda Electronics, som ägs av Ericsson tillsammans med den kinesiska staten. Så man behöver liksom inte vara så osäker på vad det här ska någonstans. Det är alldeles jättesäkert faktiskt. Och det är väl kanske en omständighet i tiden då att det här Memorandum of Understanding, det inkluderar 150 medlemsländer och 26 av 27 EU-länder. Och Mike Pompeo, amerikanska utrikesministern, han har hållit en presskonferens här i fredags eller i helgen om det är ganska så konstigt då med att det är 26 av 27, och även om det inte skulle vara så att det är Sverige som är den 27 där då, så är det väl så att svenska regeringen har så att säga ställt sig där den har ställt sig i det här. Så är det också. Helt säkert. Nu har man spelat på två sidor alldeles för länge, och det är det som ska exponeras. Och det är det som kommer att komma fram här nu. Och vilka konsekvenser det för med sig ur olika perspektiv, det är också allt mer uppenbart för allt fler människor, helt enkelt. Och det är det här Clean Network. Det ska alltså inte fuskas då med avlyssningar och sånt inom det nätverket. Och som alla vet nu så börjar Sveriges Radio ta upp att Telia är en enorm operatör när det gäller kabeldragningarna då, om vi uttrycker det som så. Och det kanske skulle se dumt ut om det var Ericsson på den delen också, men vi kan ju trösta oss med att när det gäller skitaffärerna, då har Telia fått kläskott. Man har varit med och bildat Turkcell och så vidare i all oändlighet, och man har mutat och haft sig i Uzbekistan med Gulnara Karimova, och det är precis samma sak som har gällt hela tiden under de senaste 100 åren. Vi har på föreläsningen gått igenom hur bakgrunden ser ut på, så att säga, underlaget på den djupa staten och underrättelsetjänstkollektivet, framförallt vilka personer det här rör sig om. Det kommer ni ju kunna titta och förvissa er om att det här sitter rätt så hårt ihop. Det har liksom inte blivit något bättre heller av det här, utan det har snarare blivit värre. Och då kommer vi in på den grekiska mytologin som fick sin översättning till svenska. Iliaden och Odysseen översattes alltså av en herr Wallenberg, såklart. Och det här börjar då i fredags med att Sidney Powell, Michael Flynns advokat, säger att I'm gonna release the Kraken. Det här Kraken är även ett hackerprogram, och det är ett mytologiskt sjöodjur som återges att se ut som en bläckfisk av något slag då. Det här finns då i Jules Vernes En världsomsegling under havet med kapten Nemo och ubåten Nautilus, som har en ram. Och
i princip så kokar allt det här ihop till massa saker så där. Och vi brukar ju prata om den här rammen i rammar, eller ram då, som sitter fram på ett fartyg. Det brukar vi ta upp i samband med det här med Estonia, om vi, vad vi tror om det där. Men det kan vara som det är eller inte är med det. Det återstår att se, för efterhand som hålen blir fler i Estonia då naturligtvis. Men vi är rätt fasta i vår uppfattning att verklighetens ljus kommer att stiga upp därigenom som ett riktigt sjömonster och konsumera både det ena och det andra i föreställningsvärlden. Helt enkelt. Och I'm going to expose every one of them, säger Sidney Powell. Det är så att Sidney Powell är väl informerad om vad det här handlar om. Och nu håller man på att förbereda de rättsliga handlingarna efter det att man har samlat in tillräckligt med bevisning för att tvätta ur det här ordentligt. Och det är alltså makalöst omfattande. Det inkluderar även de reguljära förbanden, de amerikanska reguljära förbanden alltså. Och det inkluderar Pentagons bokföring och så vidare i allt det här. Det inkluderar givetvis CIA och FBI och justitiedepartementet och så vidare. Det är en enorm soppa, och det här fungerar inte någonting av det de har gjort utan ett rätt så benäget bistånd av den som kontrollerar telekominfrastrukturen i de här sammanhangen. Precis som man då säger att det kan man aldrig låta Huawei göra, helt enkelt, för då skulle de kontrollera allting och göra precis alla de här sakerna. Så är det. Och vi står inför speciella tider helt enkelt. Och ja, bankerna mår ju som de mår, och det vet vi ju att det här systemet är skuldmättat och kommer att äta upp sig själv. Så det är skulderna som är problemet. Det här med reset av olika sammanhang, det är ju vad det är. Om skulden är tillgången, så tar man bort skulden, så finns inte tillgången längre. Det är så också. Inga skulder, inga pengar i det här systemet. Så någon reset utan en gigantisk skuldavskrivning kan naturligtvis inte äga rum. Och ja, sen får man värdera olika, så att säga, föreställningsmässiga anbud efter det då. Det man måste hålla sig fast till, det är de förutsättande grunderna för det man resonerar kring hela tiden. Och då duger det inte att hålla på och tro på sådana vidlyftigheter som man faktiskt inte klarar av att förklara. Men det är som sagt, det är populärt att göra det. Man kan ju tänka sig så här, hur har den svenska regeringen förhållit sig till det här memorandumet av understanding som Mike Pompeo har gått ut med, som rör ändå 150 länder. Hur har den svenska regeringen förhållit sig till det? Har vi hört något om det? Om vi inte har hört något, vad beror det på? Det är de här medierna som säger att det fanns, eller som sa att Saddam Hussein hade massförstörelsevapen, som ja, sa att 9-11, det är ja, terrorister med mattkniv som sa det ena och det andra genom historien, och bevisligen har ljugit varje gång, och ännu mer bevisligen kommer belagda med att ha ljugit ännu mer nu i upptakten till och genom det här amerikanska valet. Det gick ju så långt som sagt så att amerikanska medier utnämnde Joe Biden till president, och det är alltså inte medierna som utser presidenten, utan det är elektorskollegiet som utser presidenten. Det är alltså, finns en så att säga, rättslig ordning för att hantera den här typen av skeenden. Och det ska liksom vara rättssäkert, och det är liksom inte upp till några tidningar hit och dit och tycka till i den delen. Men det nappade naturligtvis svenska medier fullt ut på. Vilket man kanske ska tänka på nu. Att de har gjort sitt, och de kommer aldrig mer kunna bygga upp någon trovärdighet. Det är ingenting att ha kvar. Och precis som Donald Trump sa för länge sedan, om 6 år är ni borta. Och så är det. De är borta. Expressen är strategisk partner med CNN. Och CNN sitter lite skrynkligt till just nu.
i USA. Helt enkelt. Det är många saker som många måste tänka på som de aldrig har tänkt på. Och det börjar i USA spelas upp sig så att det är bevisningen som plockas fram. Och den är ju vad man kan kalla för rätt så förklenande för den här utnämningen som medierna har gjort. Hur kommer det här sig egentligen? Varför tar man inte upp frågan om valfusk? Varför tar man inte upp att Sidney Powell och Rudy Giuliani och så vidare sitter i, ja, i alla fall ett fåtal kanaler och faktiskt klarar ut hur begreppen ser ut, eller hur begreppens sakliga grund ser ut? Det är ju någonting att tänka på nu här. Och som sagt, det är samma gäng som sprider de här idéerna om vad covid-idioti är för någonting. Helt enkelt. Det måste man hålla i minnet nu. Nu är det ganska mycket försåtminering i den meningen att det kommer en annan falsk uppgift inkörd i det här för att så att säga kunna skjuta budbär med den sen. Det ska man också tänka sig vara aktsam på nu och se till att man själv kan stå för det man så att säga delar och det man anför som argument. Det är också jätteviktigt. Det är faktiskt lite lustigt, man tänker så här, svenska valet och det amerikanska valet, kan man tänka sig så att valsedlarna är ju aldrig märkta. Så när en gång kuverten har öppnats, då är det liksom färdig haft. Och varför har man gjort så här då liksom? Det här har ju varit meningen naturligtvis hela tiden och aldrig varit frågan om någonting annat. Och det kommer en chock för många såklart. Många bara vänder sig bort, vill inte höra, orkar inte lyssna. Och då är det ingen idé att köra på med ångvälten, som sagt. Det gäller att hitta en annan infallsvinkel. Något som möjligen går att identifiera sig med, som man så att säga inte förkastar omedelbart. Vi har det här skeende över hela planeten. Vi kan ju lite sådär gulligt se att de här extremistattackerna i Saudiarabien, de kommer att belönas. Vi kommer att fortsätta slå med järnhand mot alla de som vill skada vår säkerhet och stabilitet, sa MBS här om dagen. Och han utlovade vidare ett smärtsamt och svårt straff för jihadistiska militanter som fångats i kungariket. Och det är väl så att det saudiska kungahuset är alldeles proppfullt med folk som finansierar och så där sköter logistiken bakom det här. Och de har suttit på Ritz-Carlton förr, men nästa gång blir det inte Ritz-Carlton, det är helt säkert. Och i Saudiarabien har det alltså handlat om att ta kontrollen över det som kallas för Saudi Ericsson. Det är det bolag som kontrollerar telekominfrastrukturen i Saudiarabien. Och som det ska visa sig senare idag, så är ju det här med att så att säga mappa ut jihadister och använda dem på olika sätt så här, det är ju liksom ingen nyhet direkt i de här sammanhangen, och det var ju därför man skapade Saudiarabien från början, även om man inte hade så fina telefonsystem som man har idag. Så det är ju någonting man bara har så att säga implementerat i det här, ett verktyg alltså. Och tror väl att Sverige är tvungna snart att antingen falla samman helt eller resa sig upp. Vi kan alltså inte förvänta oss att våra politiker kommer att göra någonting för att leda det här i rätt riktning. De kan möjligtvis tänka sig att skylla på någon annan för att så att säga undslippa ansvar själva. Där kan vi väl tänka oss att de hamnar någonstans i det häradet. Och det är väl lite sådär signifikativt, kan vi säga så här.
Whatever happens in the future, who knows which administration it will be. I guess time will tell. But I can tell you, this administration will not go to a lockdown, säger Donald Trump. Ja, antingen så kanske han är osäker på situationen. Eller också är han alldeles för jävla säker på situationen, hur den ser ut. Man får nog utgå ifrån att det är det ena eller andra i det fallet. Och han vet att spela trumf i tid. Det är faktiskt helt säkert. Vi kan ju säga så här då, om det handlar om release the Kraken, det vill säga den här metaforiska monstret. Då är det väl så att de här telekominfrastrukturäventyren som har förevarit nu under det här valet kommer att få en enorm impact på den västerländska demokratin. Och den reser man sig inte ifrån i brårasket, faktiskt. Det är lite sådär i medierna. Trump, ingen kuppmakare, bara en mycket dålig förlorare, skriver Svenska Dagbladet. Ja, det gäller ju att backa från tagna ställningar när man inte kan hålla dem, naturligtvis. Så är det ju. Och det här handlar om opinionsbildning och ingenting annat. Det är vad medierna pysslar med. De håller inte på med upplysning och beskriva verkligheten för att människor ska förstå sig själva eller omgivningen bättre. Det här är inte det systemet, om vi säger som så. Och det tror jag väl att de flesta har börjat få ett grepp om nu då. Och sen hände någonting i Tyskland så att man gjorde en räd då, eller en gryningsräd eller motsvarande då, någonstans, och tog en massa servrar i samband med det här valets gång då, och när de rösterna skulle räknas. Så det visar sig att det här Dominion-företaget då, som dessutom sitter ihop med ytterligare företag och i vanlig ordning då i de här sammanhangen, som i sin tur sitter ihop med det här Palantir då i bakändan också. Så det, de här företagen är ju naturligtvis olika lager och skikt för att kunna så här, mörka kopplingen, de raka kopplingarna så där. Och det blir ju lite så att man ska förklara såna här grejer som är uppsåt är skapade för att verka förvillande, så är det kanske inte liksom den där, och jag säger så här att ja, men, den där gubben sitter ihop med den där gubben, det säger liksom inte så mycket i en värld där allting är gjort för att se ut som någonting annat än vad det är. Det är det här, det är liksom en motsägelse, det ligger en inbyggd paradox eller motsägelse i det här hela tiden. Och det är som den tanken som måste implementeras i människor. Ja, men det är jättetråkigt att gå och vara misstänksam mot allt och alla. Jo, men så länge det finns folk som tänker främst på sig själva, och det kommer det finnas rätt länge, så är det ingen nackdel i att så att säga anta det sämsta men hoppas på det bästa. Det är ju liksom så. Då blir man inte lika besviken, kort sagt. Och ja, det är väl ganska troligt att vi får en rätt så rejäl släng av sleven. Och när man så att säga i USA flaggar för att man vill ställa till trassel från den djupa statens sida, börjar krångla ordentligt, det vill säga Black Lives Matter och Antifa börjar spöa på barn och damkvinnor. Ja, då kommer ju de här södergubbarna, de, ja, riktiga kararna, de kommer ju tycka liksom, de som tycker de är riktiga karar då, de kommer naturligtvis att tycka att det där ska vi sätta P för på ett eller annat sätt. Och det är kanske inte så smart just nu faktiskt, för det är det som är tanken, såklart. Så är det ju. Här i Sverige har vi ju inte riktigt den ja, så här, modellen på psykosocial nivå eller så.
SDs nya valvideo då skickar man ut istället då för att få lite drag på ja, muslimhatet helt enkelt. Och man måste ju säga att de muslimska opinionsbildningsstrategerna måste ha kommit direkt från ISIS huvudkontor. Så. Alltså det här handlar om opinionsbildning och då måste man ta hänsyn till vilket värdeladdningsmässigt innehåll, alltså det, laddningens värde, alltså, ja, vad innehåller det här för värderingar? Vad kommer det att skapa för effekter? Jag menar, det är ju helt givet att en muslim som verkar halvt galen som sitter och skriker att nu ska vi ha jihad och skära huvudet av era, jag vet inte, så kommer ju naturligtvis inte få så många med sig. Och tänk, det begriper någon som gör den där filmen också. Helt säkert. Det är en sån blir naturligtvis en stor tillgång till för alla som vill förbjuda islam. Men i bakändan på det här, där ser vi vad händer då med i Saudiarabien. Vad säger Mohammed bin Salman då som ska, ja, är då kung, han är kronprins, men så att säga, ja, verkställande direktör då för det här landet. Vad håller han på med? Men han håller ju på att sekularisera allt vad det går och lovar saudisk rättvisa för islamiska extremister. Eller ljuger han bara? Det gör han inte. Men det är väl ändå så att det nackas en hel del folk där med kroksabel också. Och vilka är det som får gå då? Medan här hemma som har varit med och skapat det elände som har varit där nere. Här har vi de här på tv. Eller på YouTube-kanaler. Och sitter och skränar. Precis som det som han säger att han motverkar. Och uppenbarligen också gör det. Så. Var sitter problemet i det här sammanhanget? Det sitter inte där nere. Det gör inte det. Faktiskt. Hur gärna många än vill tro att det är på det viset. Och ja, det är visat i en rad olika sammanhang nu hur de här valfusken har gått till. Precis som vi sa från början i det här med i valfuskmyset. Så på alla sätt som går och lite till. Och det är i sin tur beroende då på att man gjorde en ja, missräkning då. Räknar fel på hur många det här skulle vara. Man tänkte att det skulle kanske röra sig om några tiotusentals. Det var inte det det rörde sig om. Donald Trump vann en jordskredsseger i det här valet. Och man blev tvungen att göra om fusket. Och utöka det. Och därför blev det så här taffligt. Det här och sin sida visste man uppenbarligen om från Donald Trumps sida eftersom man lät den av honom själv tillsatta säkerhetsorganisationen för att motverka det här. Den fick sitta kvar och nu fick vederbörande sparken istället. Men den var ju så att säga skapad samtidigt som man skrev den exekutivorden om vad som skulle hända med de som gjorde såna här saker. Så var det också. Och det i sin tur beskriver ju att det kan inte ha funnits så mycket handlingsfrihet kvar hos den djupa staten i det här sammanhanget. När utvecklingen tar den väg som den har tagit. Det här måste ha varit i säck innan det kom i påse. Så när Donald Trump säger, ja, man vet ju inte vilken administration det blir. Mike Pompeo, han var inte lika så att säga svävande i sitt uttryck när det gäller den saken. Han var ganska så krass. Han sa, det blir en fin övergångstid till Trumps andra period. Det kommer gå jättebra. Och ja, han vet ju ungefär vad han håller på med. Kan vi väl säga, han har ju varit CIA-chef och vet hur man ljuger och luras och bedrar. Kort sagt. Och det är
tråkigt att se att det blir de här flammorna som vi pratar om, att de dyker upp, men ja, det är ju inte mycket annat att vänta sig egentligen. De kommer inte lägga sig ner och bara med magen i vädret och ge upp. Det kommer alltså inte att hända. Och då blir det så här. Man har konstaterat att i Svenska Dagbladet att så kan Trump klamra sig fast vid makten. Och det går ändå för Trump att hantera den situationen via elektorskollegiet då. Även om det så skulle bli aldrig så mycket konstigheter med de här rösträkningarna och dataprogramsglitcharna. Det kommer inte under några omständigheter bli så att Joe Biden är aktuell för några vidare spelningar i den orkestern. Vi tror väl också lite mer, som vi har sagt under rätt lång tid, att det demokratiska partiet, och är ju då en i det mest Clinton-såras lojala landet på jorden, där våra politiker åker på sådana här pilgrimsfärder för att titta på de här olika strukturerna och hur fint och förnämligt och bra allting är, så kommer naturligtvis det här bli en mycket, mycket, mycket omvälvande situation som uppstår nu. Det demokratiska partiet har väl kanske inga stora framtidsutsikter på det sättet. Inte i sin nuvarande form i alla fall. Det är väldigt många där som har varit väldigt inblandade i väldigt många saker som man inte borde ha varit inblandad i. Ja, sett ur perspektivet att man faktiskt ska representera den amerikanska befolkningen eller väljarkåren då. Hej då, det demokratiska partiet har vi ju sagt massa år. Och det är väl svårt att se det, att det ska kunna bli på något annat sätt nu faktiskt. Peter Wolodarski i Dagens Nyheter. Galenskapen i USA är en varning till oss alla. Det är väl ganska signifikativt för Wolodarski. Han säger Saudiarabiens kronprins Mohammed bin Salman är ett råskinn. Han ansvarar för terror och tortyr. Hans respekt för demokrati och mänsklig rättighet är minimal. Man kan väl säga så här, om någon av Peter Wolodarski och Mohammed bin Salman, om någon av dem har gjort mer för mänskliga rättigheter och så vidare i en befolkning, så torde det faktiskt vara Mohammed bin Salman. Det är inte Peter Wolodarski. Peter Wolodarski pysslar med agendasättande journalistik. Bonnier Media är kopplad till CNN. CNN och Irakkriget är en helt given grej. Vad det är för någonting. I den klanen eller det klustret ingår Peter Wolodarski. Och sen kan han gaffla hur mycket han vill om att Mohammed bin Salman gratulerade Joe Biden. Nu kanske inte just Mohammed bin Salman gjorde just det, utan kanske någon annan på ministernivå eller sådär gjorde det. Det går ju liksom inte att utröna på något annat, eller ja, från någon annan plats än just sådana medier som Peter Wolodarski representerar. Och det är kanske lite dumt att ta för stor fasta på det, eller ta fasta på det. Österrike stänger ner totalt. Det är en intressant grej. Vladimir Putin har en del fördjupningar i Österrike. Hur läget ser ut för den djupa staten i Österrike, det är vi inte så där jättemedvetna om, att de har telefoner och det här barn, för det har alla. Men hur starkt är det då? Hur lätt kan de, så att säga, ställa till flammor? Och kan de till och med få saker att flamma över? Och när de här, så att säga, muslimska illdåden ökar och accelererar där, ja, då kan man ju tänka sig så här, att då är det ju så att det är där det här problemet sitter någonstans. Där. Ja. Det kan ju vara så här. Att man vet att det här kommer inte bli det enda muslimska illdådet. Det kanske finns en hel skock till med illdåd i pipen.
Man kanske ska ha Österrike som konfliktmotor. Det finns ju, man kan säga så här, de har ju en viss tradition av att klä på sig den skruden då. Om man säger så, då menar jag inte tyrolerhatten och läderhosen. Mm. Och då kan det ju vara bra att ha folk inomhus kanske då, då. Om risken för den här typen av tillställningar har ökat dramatiskt. Faktiskt. Det ska man inte utesluta som alternativ just nu också. Det går ju att spela coronan åt andra hållet naturligtvis också. Det är bara att konstatera. Sidney Powell är en ledande jurist på jordklotet just nu. Hon är mycket gravallvarlig. Hon är kall, helt enkelt. Hon vet vad hon gör. Hon tänker igenom. Hon har goda rådgivare, bra strategisk planering och så vidare och så vidare och så vidare. Det här är ingen schabbel historia. Det är bara så. Det här är planlagt. Det här är gjort med stor strategisk eftertanke. Alldeles, alldeles, alldeles säkert. Och i amerikanska medier så växer det här ordentligt. Men det är också så att amerikanska kanaler, som Fox till exempel, det är inte alltid genom lyckat. Det finns infiltration naturligtvis, korruption ifrån det som rätteligen borde vara att beskriva verkligheten för vad den är och kan uppfattas som. Och det är väl inte mycket att diskutera nu när så att säga hela advokatskocken går på det här unisont. Det kommer att landa där det ska. Det som man ska säga på marginalen kan säga är väl så här att det, ja, det, och vi har sagt det tidigare, att det säkraste är ju ändå så att säga ha så att säga en rättslig grund till utfallet. Även om det skulle vara möjligt att göra det här utan en massa processer, så är det ändå säkrare. Och det är väl lite typiskt då att Trumps anti-ISIS-envoyé erkänner att han har vilselett presidenten om truppnärvaron i Syrien. Den amerikanska truppnärvaron. Och det verkar ju inte precis som att Pentagon och så vidare har jobbat ihjäl sig. Eller snarare kanske de har gjort. Och därför kom det inte fram någon information om hur det var egentligen. De ansträngde sig så mycket. Nej, helt enkelt. Det säger ju hur djupt det här sitter. När en sån kille erkänner att det är så. Och det är naturligtvis. Rubicon är passerad. Nu kommer folk på insidan att börja rädda sina egna nackar. Här har vi ingen sån historia. Vi har ingen i administrationen. Ingen kan säga att en statstjänsteman eller så att säga, hög ämbetsman som har verkligen kämpat ordentligt för att tala om för folk hur det här fungerar. Och då kan man ju säga så här, om det här nu skulle visa sig vara så illa som vi påstår här till exempel, eller som man påstår från Donald Trumps sida eller ja, från någon annan. Om det nu är så illa och ingen har sagt någonting på hela tiden, då säger väl det ganska mycket om hur situationen ser ut egentligen. Eller är det bara det att de är så jävla dumma i huvudet så de ingenting begriper? Och det är ju faktiskt en grov tillgång att ha som ämbetsmän då i så fall. Eller? Nej, precis. Det är vad det är och ingenting annat. Vi kommer vidare. Epstein kopplad till Sverige. Handelshögskolan. Barbro Enbom. Maxwell. Thulehuset och så vidare och så vidare. Som jag har kört oändligt många gånger. Det är bara det. Kort sagt. Och
Acosta som var åklagare där fick ju då honom ganska lindrigt undan 2007. Vi hade ju en härva med kapten Klänning i nära anslutning i tid till det här. Och vi kommer säkert nu för tiden att finna att de här hållhaksbusinessverksamheterna, de verkar så att säga sitta ihop över hela linjen. Men det handlar ju, ja så att säga, det här med sexuella preferenser och förgripande på barn och såna här grejer, det är ju liksom inget huvudtema i de sammanhangen. Det är ett verktyg för hållhaksbusiness. Och man kan väl lite fräckt säga så här att vi kommer fram till då vad Robert O'Brien säger i de här sakerna idag. Till exempel. Den nya chefen för Pentagon är naturligtvis en viktig person. Amazon Web Service har haft hand om det här molnet då, där Pentagon och CIA förvarar sin information. Och ja, det är ju vad det är då. Och All Wars Must End då, när han tillträder då, den här nya försvarsministern. Det är ju en lite sådär dramatisk grej, därför att amerikanska ekonomi, den aggregerade efterfrågan i ekonomin, den drivs mycket av offentlig konsumtion, och en stor del av den här offentliga konsumtionen, det är alltså en rätt så rejäl försvarsbudget. Alltså den, ja, det är den dyraste företeelsen på jorden under människans historia helt enkelt, om man mäter den i monetära termer. Det finns ingenting som är tillnärmelsevis så dyrt som den där apparaten. Och då ska man ha ändå riktigt klart för sig att den här organisationen har aldrig lyckats med ett bokslut, redovisa klart vad de håller på med, helt enkelt. Och det kan man ju undra hur det kan komma sig när det är så ofantligt mycket pengar. Det är ju nästan som man slår sig misstanken att det kanske är tanken att det ska vara så. Faktiskt. Då, den växer ju i alla fall den där då. Och ja, man konstaterar ju från fler håll då att om Joe Biden skulle bli president, då skulle minsann inte några krig ta slut. Det är helt säkert. De här krigen skulle fortgå för alltid, precis som de har gjort. Och det har ju varit tanken så att säga. Det är ju den ekonomiska motorn i det här. Och sen får man försöka täta in det där på ett eller annat vis. Men nu befinner sig USA i den situationen att det är räddningslöst skuldmättat, det här systemet. Och det här går aldrig, så att säga, skulderna går aldrig att betala av. Det är helt omöjligt, helt enkelt. Det går inte att skapa sån realekonomisk tillväxt, sådana reala värden som skulle kunna bära upp alla de här fiktiva värdena och jämna ut det. Det finns inte på en karta liksom. Och vi kan ju lite på tal om illusioner säga då om det här kraken, det, ja, spionprogrammet då, så är det gjort för att knäcka bitcoinplånböcker. Och det är ju klart att om JP Morgan har varit med och skapa bitcoin, och naturligtvis ska de här bitcoin-grejerna röra sig i telekominfrastrukturen. Och ja, man får vara rätt trött om man inte hajar att de skulle aldrig komma in där om det här inte var någonting som de kontrollerar överhuvudtaget. Det är det bara så. De kan som sagt kontrollera det mesta rätt ordentligt. Och som sagt, kraken heter den också. Och ja, man får väl se de här så att säga omskrivningarna för vad de är, och man får ju faktiskt tänka efter att det kan ju vara så att de här som använder de här uttrycken eller sätter de här namnen har någon form av tanke bakom namngivningen. Så. Det är bra grej att ta till sig. Och ja, Clinton Foundation är naturligtvis inblandat i det här Dominion Voting. Det är väl vad man ska säga, målande nog, eller?
Det är Clinton Foundation som understöds av stora delar av det svenska etablissemanget. Samma. Ja. Och Ericsson och muter och postkodlotteriet och så vidare och så vidare och så vidare. Vi har inte det här systemet i Sverige, sägs det. Men det spelar väl inte så stor roll kanske, för det är väl i så fall bara på så vis att man har lagt några lag i bolag och sen har man någon form av licenshistoria möjligen, eller vet inte. Men det är i alla fall, det finns en programvara i röstsystemen här på ett sätt. Och dessutom så är det så att säga, det här sprider sig geografiskt ungefär som Nasdaq, och Nasdaq ägs ju av till 11,6% av Ericsson och till 16,4% av Förenade Arabemiraten, som är extremt Ericsson-beroende eller Investor-beroende. Man köper ju till exempel Globalized Riskledningssystemet av Saab då. Och det är väl inte sådär mycket, jättemycket kvar innan det här är så att säga framme även så att säga i de stora munnarna, och då kommer det bli ett helt annat ljud i skällan på de svenska medierna såklart, för då kommer de inte kunna förneka det på det sättet, men de kommer ju fortfarande inte ta upp det, men då kommer det bli dubbelt så mycket av det andra istället. Alltså, det kommer bli dubbelt så farligt med corona. Vi måste ha dubbla ansiktsblöjor och vi måste ha cyklopögon på, långa cyklopögon också dessutom, så här som ser ut som riktiga trattar, långa så här alltså. Ja, och Kina har ju officiellt sett avvaktat med att uttala sig om utfallet i amerikanska presidentvalet. Ja, det rapporterar flera medier i skriver Dagens Industri. Och det är väl vad det är, va? Det är medier som rapporterar. Hur var det nu då? Fick de utnämna eller fick de inte utnämna? Det är så att det är antal personer i den amerikanska kongressen som har skrivit på en handling som skriver att det här finns ingen president-elect ännu. Och man kan väl säga att Kamala Harris har inte sagt upp sin senatsplats, så vitt det är känt. Av någon anledning. Hon tycks dessutom komma bra överens med Lindsey Graham nu. Av någon anledning. Och Lindsey Grahams inställning till att Joe Biden ska bli president, den är nog som den är den. Och det är väl möjligen att så att Kamala Harris har genom sin man då, som har arrangerat en hel del av Bidens affärer i Kina, har så att säga spelat båda sidor helt enkelt åt andra hållet. Så det får man inte utesluta i det här läget. Några kommer visa sig vara helt värdelösa och andra kommer visa sig vara riktigt bra av det man själv har trott. Det går ju inte att veta, för då hade inte det här gått att spela överhuvudtaget. Så är det också. Som sagt, den här föreläsningen som vi höll i helgen kommer att komma upp, och jag tror ni kommer att uppskatta och se kopplingarna av personer, organisationsstrukturer och länder, hur det här har verkat globalt under 1900-talet och växt fram till idag. Och då finns egentligen inte så mycket kvar att prata om efter det. Och sett ur ljuset av vad som händer idag i vår omvärld och framförallt i USA kring valet, så en sak som var komisk med föreläsningen som ni ska notera, det är vad som är ovanför huvudet på mig, eller rättare sagt ovanför bilden som går i bakgrunden. Då kan man tänka på Sagan om ringen faktiskt. Det är bra. Och ja, Sidney Powell säger att de är snart färdiga för att vända på valresultatet. Och som sagt, det är oavsett om det går att vända på valresultatet så rakt av. Och det kan vi inte uttala oss om det gör eller inte. Men det är möjligt, för man påstår att man har algoritmerna som har gjort det här. Och så vidare. Så ja,
det är nog säkrast med en högsta högsta domstols beslut i det här. Det blir så att säga vad det blir då. Det går inte att ändra på det viset. Och det säger hon att hon kan göra i många delstater nu. Och som sagt, många börjar nu tala om att Donald Trump hade då för över 400 elektorsröster och är det överlägset mest populära presidenten någonsin. Och just den storleken på övertaget gjorde att man fick ta till så många olika metoder och så mycket man kunde, och därför gick det här att exponera ännu bättre. Men det var så att säga redan i säck innan det kom i påse genom det här, den exekutivorden som skrevs då 2018, ungefär samtidigt som man då tillsatte den här organisationen för cyber security. Så det visste man naturligtvis om. Vi kan väl gå hem till Sverige en sväng och hålla på lite med havsmonster och ubåtar som stångas och så vidare, som Nautilus gjorde i en världsomsegling under havet av Jules Verne. Man tittade ju till exempel på Atlantkablar då också, i det här lilla äventyret som jag har säkert som barn läste 50 gånger, eller? Jag vet inte. Många gånger i alla fall. Och det är väl så att hon kan vara påkörd också, för det här nya hålet man hittade, det var ju faktiskt 4 meter stort. Det var ju ett stort hål. Och nu är det 3 eller 4 hål nu. Ja, oklart vilket, men det blir fler hål. Och vi har säkert inte sett det sista hålet dyka upp än i de här sammanhanget. Och i takt med att de hålen dyker upp, så dyker det upp ganska mycket håligheter i förklaringarna. De politiska förklaringarna till det här förloppet. Eller som någon så klädsamt sa, som var minister då. Jag ser bara nackdelar i det för mig om jag uttalar mig om det här. Det kan vara sant. Det kan vara sant. Och Mona var ju ingen raggartacka, det har hon väl inte sagt och påstått, även om andra påstår det. Men hon var ju ingen skurk, eller vad hon sa att hon var. Men det ska väl komma att visa sig i alla fall med tiden här nu att något moraliskt föredöme, det var hon i alla fall inte. Det är helt säkert. Och det är naturligtvis frågan om den här telekomutrustningen som är den stora delen, vågar vi påstå, i det här. Och det har vi ju så att säga gått igenom, det går vi igenom på föreläsningen också återigen. Det här med anledning till att stänga ner då är det ju i Österrike, skulle man ju lätt kunna ana att den djupa staten kommer att ställa till trassel. Här har vi inte samma anledning till att stänga ner. Här ska folk hållas på mattan och gärna slås i ett riktigt fördummande vaccin också. För säkerhets skull. Det vore hur bra som helst. Gå inte på gym, ordna inte någon middag, ställ in, säger Svetsloppan. Svetsloppan är ett moraliskt geni, han också. Han säger inte ett ljud om omvärldsutvecklingen någonstans. Ingenting om hur det möjligen skulle kunna tänkas påverka situationen i Sverige. Att Mike Pompeo åker runt med ett memorandum of understanding där alla, eller 150 av jordens länder, förbinder sig att inte, eller en avsiktsförklaring att inte hålla på med tvivelaktig avlyssning. Det säger han ingenting om. Varför gör han inte det? Det spelar inte det någon roll. Han är ju så himla mycket för demokratiutveckling, jämlikhet, broderskap, solidaritet, vad tror jag är en av hans största grejer. Han säger ingenting om det ändå. Nej, det gör han ju inte. Men det är ju å andra sidan, gör ju Sverigedemokraterna. De säger ju, de är ju på bollen i allt det här alltså. Så det är bara att rösta på Sverigedemokraterna. Om man röstar hårt på Sverigedemokraterna, om man trycker ner lappen i lådan hårt, då blir det allting jättebra. Nej,
Det blir det inte heller. Alltså, den här politiska kulissen i Rosenbad, hör jag på säga, men ja, horhuset i alla fall då. Där finns det inga människor som adresserar det här. Och det är därför de finns där. Så är det. Det här är inte USA. Det här är inte ens Vitryssland. Det här är Sverige. Varken mer eller mindre. Men det tar sig och det ska man väl inte säga något om annat än att shit, alltså, det tar sig duktiga tag. Ja, men det är ju så liksom, det är jävligt coolt att se när det liksom greppar saker som ligger långt ut men ändå är faktiskt rakt in, alltså. Det är klockrent. De gjorde så här då. Ja, och nu ser vi det. Och man kan väl säga så här att sådana här som vänder under galgen är väl en sak då. Det kommer inte gå så bra här överhuvudtaget. Men det fanns en gammal guvernör, var han va? Rod Blagojevich. Och han var väl inte känd kanske för att vara någon sån där. Och han blev framförallt inte känd i medierna för att vara någon, så att säga, något annat än moraliskt ganska tvivelaktig. Och det må ju ha varit som det var med den saken. Då. Och, men framförallt, det gav ju en viss legitimitet till att han var en riktigt förtappad typ på insidan här som bedrev organiserad korruption. Så när han nu går ut och säger då att demokraterna har fuskat med valen hur länge som helst, alltså. Ja, då är det ju som det är. Helt enkelt. Faktiskt. Och ja, vi brukar ju tjata om de här strategiska naturresursflödena och strategiska förträngningar då, alltså kontrollpunkter där man kan knipa åt eller strypa eller förändra eller påverka flödet då av de här naturresurserna eller resurserna eller informationen då som det här handlar om i dagens läge till största del, eftersom det moderna kriget består till 80% av informationshantering. Och då har Ryssland då etablerat sig i norra Afrika. Och ja, det blir mer kontroll över Röda havet då på det viset. Och det kommer att bli en, de här små hobby-sjörövarna som håller på och som helt säkert har en organisationsstruktur i ryggen på ett eller annat vis. Det där kommer naturligtvis att upphöra. Helt. För svårigheten, så att säga, för, ja, om man säger så här, ryska reguljära krafter att med sjömålsrobot plocka ner det där, den svårigheten kan vi se som fullkomligt obefintlig. Och de behöver inte lämna kajen ens, alltså, om det är det det kommer an på. Det är inte ens nära. Det är vad som står på i den änden, kan vi säga. Och Robert O'Brien, han säger ju naturligtvis så här att ja, det ser ut som nu, ser ut som att Joe Biden kommer bli deklarerad eller insvuren som president. Och då tappar alla modet. Och det är återigen det här, vad kalla, tänk efter, exakt vad står det, vilka ord är det som uttrycks, hur sitter de kombinerade och så vidare. Säger han verkligen det här? Skulle det möjligen kunna betyda någonting annat? Han kanske säger så här för att det inte riktigt är moget ännu för att dra det ytterligare ett steg. Informationsmässigt, opinionsbildningsmässiga underlaget är inte tillräckligt utvecklat och så vidare. Hela tiden. Man måste tänka på vad man ska någonstans i det här och så måste man tänka i parallella förlopp och så måste man tänka i sekvenser och så måste man ta det här korsvis för att man ska se nätet och se mönstret. Och då får man hålla på och uttrycka sig lite omskrivet och inlindat hela tiden.
för att kunna sy ihop det här på ett bra sätt. Venezuela är en investorrepublik. Vi vet att Nynäs Petroleum är på där och inte någon liten del, och Venezuela är som sagt världens oljerikaste nation, men är utfattiga. Men de har i alla fall en fin telekominfrastruktur och en fin kraftförsörjning och ganska fina gruv- och mineralföretag med en alldeles särskilt fin utrustning och så vidare. Dominion-företaget kopplat till Venezuela har fuskat med valen i Venezuela och hela Latinamerika. Alla latinamerikanska länder i princip, rättare sagt, vi har inte hittat något undantag, har samma fina grundläggande struktur på vem som ska plundra landet mest. Helt enkelt. Och det amerikanska utrikesdepartementet har alltid varit så schyssta så de har tillåtit att det här sker. Helt enkelt. Och de har aldrig någonsin velat avlyssna någon i det där landet överhuvudtaget. Det har helt enkelt inte behövts. Nej. Och de här diktatorerna är ju som sagt, de är ju bra så länge de är bra och sen tar man bort dem. Som narkotikakungar ungefär. När de börjar tro på sin egen makt, då är det dags att byta ut dem. Det är vad som händer. De är ditsatta som marionetter, antingen de begriper eller inte. Så är det bara. Den här narkotikahistorien med Venezuela är naturligtvis en rätt så anmärkningsvärd grej. De här flygplanen, man skjuter, de har blivit lite modernare nu för tiden. Nu är de ju rätt gamla fortfarande. Men, alltså det är inte propellerkärror som Bigles längre, utan det är ju som deljet och sånt där. Alltså. Bombardier och vad det kan vara. De blir nedskjutna numera. Helt plötsligt så att säga har luftrumsförsvaret börjar fungera. Mm. Så är det. Och det är i Sydamerika mycket saker som kommer att hända nu. Och det kommer gå undan. Oj, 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 oj. Helt säkert. Och det kommer påverka situationen här också. Helt säkert. Och nu skjuter man alltså ner de här knarkplanen. Det har man inte lyckats med tidigare av någon anledning. Det är väl inte kanske nödvändigtvis så att man köpt så mycket ny utrustning. Lite rysk kanske då då. Men ja, det gick inte förr helt enkelt. Det var omöjligt. Oflytet med det här med Opinion, höll jag på att säga, men Dominion. Det ja, verkar sprida sig på något vis. Den där Dominion-historien då finns ju då i Latinamerika och Venezuela här, som jag sagt. Och man har haft, man kan dessutom säga så här att sen har man ju exporterat den här valdatan från USA till någonstans annanstans, och det är ju väldigt svårt att följa, och det är ju egentligen bara då transmissionsoperatören och kabeloperatören kanske då möjligen, men nej. Ja, i alla fall då den som sköter transmissionen, det är den som kan följa det här då bäst. Och ja, det vore väl förärligt om den där hamnade på Amazons servrar, kan man ju säga. Utomlands alltså. Det skulle ju vara förärligt. Lite dumt kanske att inte ha kontroll på de siffrorna själv, kan man ju säga. Faktiskt. Och i Australien så skulle Nasdaqs system dras igång då då. Och det sket sig faktiskt. Det är ju samma, det tycks sprida sig på samma ställen liksom på något vis sådär. Och ja, det är väl bara att konstatera då att det här 11,8% och sen de här 16% då som UAE har, eller Förenade Arabemiraten har. Mm. Men vem är det som äger amerikanska börsen då? Nasdaq där. Ja, det är de alltså. Mm. Är det ett amerikanskt säkerhetsintresse, mon tro?
Mm. Ja, 18% är det dessutom. Ser jag. Det är ju konstigt. Ska det vara så, tro? Är det någonting som Mike Pompeo, Donald Trump och Robert O'Brien tycker är skitlyckat? Det tror jag inte faktiskt. Och ja, vad ska vi säga här hemma då? Om vi tar hem Ericsson också, för det blir ju mycket det som blir ja, modellen alltså. Och ja, den telekomleverantörens omfattande korruptionskultur liksom. Ja, men låter det lovande för det, alltså, och sen tro att de inte håller på liksom. Det här är alltså Department of Justice som säger, och det är ändå alltså det forna då egentligen, kan vi väl nästan säga, som har i alla fall haft lite påverkan på det där. Så det är ju inte lika illa skrivet som det skulle kunna vara, det kan vi vara helt säkra på också. Helt säkra kan vi vara på det. Och de har alltså då en treårig kontroll på oss när de är tvungna att lämna ut precis allting. Så Department of Justice har kontroll på Ericsson nu. Det är också helt säkert. Och man vill helst inte prata om vad det här är för någonting. Och då har man riksenheten mot korruption öppnat en egen förundersökning. Men där ska man ju tänka på att det här pratar vi om Sverige. Och anledningen till att till exempel Robert O'Brien säger att det här med svenska rättssystemet är en stor fråga, det beror just på en sån sak som att alla har ju sett en tjänsteman som har åkt fast för någonting sådär, och vad de säger alltid samma sak, så här, vi emotser den oberoende utredningen, säger de ju, så rutinvanemässigt alltså. Det är standardförfarandet. Och det i sin tur leder ju alltid till samma sak, till ingenting. Och för politiker gäller det konstitutionsutskottet, och där får man en livsfarliga prick i värsta fall, om man ens bemödar sig att gå dit. För det behöver man ju inte göra. Va? Och det är väl ungefär på det viset. Det går liksom inte att utkräva ansvar i någon enda här i det här landet. Och det är svårt om man har ett land som ska påverka alla andra länder på det här sättet och sen ser ut på det sättet, ut rent ansvar. Eller ansvarsperspektiv då. Och det är här i så att säga, säger man då från den här myndigheten då som ska driva den här oberoende utredningen, så att, säga, att det är ju liksom systematiserat det här myglet och korruptionen, och det är ju en stark skrivning för att vara någonting svenskt, men att det skulle komma någonting verkligen ur det där, det kan vi ju inte förvänta oss. Det här, de har ju ett utredningsdirektiv givetvis, och det lär ju vara författat någonstans. Och det är otroligt svårt att se att det skulle ha gått så långt här i utvecklingen att de skulle så att säga, nej men den här kan vi inte ha kvar, den här strukturen. Det är liksom, vadå, korruptionskultur liksom. De skulle tvätta ur kulturen ur en sån struktur. Hur går det till liksom? Det går ju inte. Så det låter sig inte göras. Men man, däremot så skulle man väl kunna tänka sig så här, att det fanns någon form av samkoordination i det här. Därför att om man nu säger att då svenska enheten mot korruption då får ett annat utredningsdirektiv helt enkelt, som sammanfaller med Department of Justice idé om vad det här ska utvecklas till, då kan man ju så att säga dra det lite annorlunda. Då kan man ju säga så här, då kan ju korruptionsenheten komma fram till att nej, det går inte att göra någonting åt den här korruptions... Då får vi förbjuda hela strukturen helt enkelt. Och varje land får väl köpa sin del av det här helt enkelt. Och då skulle man ju också kunna koppla ihop det då med det här memory of... Memorandum of Understanding där. Och så kan man ju säga så här då att ja, men det skulle ju faktiskt kunna fylla en rätt så... Då kan man ju tänka sig att man skulle kunna få de här 150 länderna att faktiskt... ja, det låter ju som en bra idé att vi kontrollerar vår egen telekominfrastruktur, alltså vårt eget lands centrala nervsystem. Det kan vara en fin idé om man ska hålla på med demokrati och såna här grejer. Till exempel. Och någonstans så tror man väl nästan att någon har tänkt till här då. För det verkar ju lite sådär
det är svårt att se att det bara blev så här, men det ändå så klickar det i ganska bra om man skulle kunna tänka sig vad vi ändå har sagt skulle bli. Det är väl inte omöjligt att den här myndigheten mot korruption som normalt sett har fått, ja, så ungefär som Hirschfeldt fick angående Estonia, där att man skulle liksom, han fick frågan om det var militära enheter som hade transporterat militär materiel, och han skulle fastställa hur det var det där, men då var det ju inte det, så då, ja, det var ju inga militärheter, det var ju civila enheter, det var ju just det här korruptionsföretaget här med korruptionskulturen, för ovanlighetens skull också, och för säkerhets skull, för man ska inte glömma bort att det faktiskt sitter ihop då på det viset också. Men ja, det blir allt mer påtagligt vad det här är för någonting och hur det så att säga ser ut, var det rullar åt för något håll. Och ja, dit det lutar givetvis, men även riktningen, så är ganska tydlig nu. Och man börjar till och med ta upp sådana andra förhållanden. Så att säga, månen kommer upp och den första ryska månlandningen, eller vad man ska kalla den för, och så vidare. Och det här är ju naturligtvis, som vi sa från början och säger hela tiden, fast vi säger indirekt oftast, att det, ibland direkt då, att det här handlar om opinionsbildning. Det handlar om att kratta den opinionsbildningsmässiga myllan för att människor ska kunna ta ett steg till när ny information kommer. Och det här sker vanligtvis genom reflexiv kontroll. Så. Det är ganska mycket censur just nu på nätet. Vi får se. Nätjättarna har suttit i senatsförhör, i alla fall YouTube och Facebook. Och det har väl gått med blandad framgång, kan man säga. Ted Cruz, han är väl inte så där skitglad hela tiden. Ganska aggressiv skulle man kunna säga. Lindsey Graham, ja, det är så att antingen så har man utgivaransvar och då får man finna sig i och gå igenom allt. Eller också har man inget utgivaransvar och då är man en plattform och då går man igenom inget. Helt enkelt. Och det här är naturligtvis, det enklaste sättet är ju naturligtvis att man är en plattform. Och sen kan man ju bara vända på det och säga så här, att av vilken anledning ska det egentligen finnas anonyma identiteter på nätet? Vad är syftet med det? Om det ändå är syftet att individer ska kommunicera, då får väl också individerna faktiskt ta ansvar för vad de uttrycker själva. Så är det också. För att yttrandefriheten ska kunna gälla så måste individerna ta ansvar för vad de själva uttrycker. Anonymiteten dödar yttrandefriheten. Det är enkelt. Så, vi kan ju konstatera att Georgia verkar inte vara något bra ställe. Alltså. Där tror jag man har hållit på mest. Faktiskt. Det är en hel rad städer där det verkar vara rena cirkuserna som soppa bara. Och ja, man måste så att säga säkra den politiska makten i det här också innan man kan rulla upp hela det här med underrättelsetjänsterna. Men längre bort än så var det ju inte heller. Man börjar ju nu peka på underrättelsetjänsterna, och från Sidney Powells sida så kan man väl säga så här, att hon undrar ju vad fan Gina Haspel och FBI har gjort. Om de har varit informerade om det här under lång tid, varför har de inte skyddat valet? Ja, den enkla förklaringen till det är naturligtvis att de är inblandade i det här. CIA har riggat val i olika latinamerikanska länder till exempel, och påverkar val i princip alla länder över hela jordklotet där de här olika programvaruföretagen. Man kan väl säga så här, att om man ska bedriva ekobrottsverksamhet som Ericsson till exempel, då vill det till att man har en ekobrottsmyndighet som är införstådd med att det är så i en eller annan omfattning. Helt säkert. Ska man hålla på med
så att säga dold finansiell diktatur. Då kan man säga att det är en ganska så stor fördel att kontrollera underrättelsetjänster som kontrollerar telekominfrastruktur. Så att man kan bedriva valpåverkan. Det har CIA gjort. Och det sägs nu, eller förekommer uppgift om att CIA i Tyskland har fått påhälsning och insamlat servrar av amerikanska förband. Och det kan väl mycket väl vara så, eftersom det finns amerikanska förband som inte brukar vara här i närområdet just nu. Och ja, det vore väl kanske så lämpligt bara. När det gäller de här historierna med Rammstein och så vidare och verksamheten med Kärlek i Turkiet, så kommer det naturligtvis också upp. Men frågan om hur snabbt det här går, det går väldigt snabbt nu. Och ja, det är så när Tucker Carlson säger att hans arbetsgivare, det är rena skiten. Fox är rena skiten, alltså så. Det är korrumperat, helt enkelt. Då har man i alla fall tagit en steg i den delen. Och man, som sagt, i ett perspektiv, nästa perspektiv, nästa perspektiv, och sekvenserna så här. Så, när han angriper Fox så finns det kanske anledning att fundera på hur det här ser ut med Sidney Powells angrepp på underrättelsetjänsterna. Och mycket riktigt, som det ska visa sig sen, så ligger det här inför ett enormt genombrott, eller en stor vattendelare om man så vill. Det är helt annan flödesriktning som kommer nu. Vi är väl ganska så inne på vad händer i Sverige då, va? Kan man säga så här, att låsa ner här nu, samtidigt som det visar sig att hela det västerländska underrättelsetjänstkollektivet är korrumperat. Ja, man måste ställa fråga, har svensk underrättelsetjänst haft samarbete med amerikansk underrättelsetjänst i någon som helst omfattning? Tydligen ganska stor omfattning. Ja, vilka är det då? Företrädesvis FRA och NSA. Ja, det finns den här Swedish Kings of Cyber War och så vidare. Mm, så. Till exempel, CIA, inte obetydligt. Ska vi säga historiskt sett, titta på föreläsningen och bilda en uppfattning om det har funnits något samröre eller inte. Om Allen Dahl till exempel hade med CIA att göra, hade Allen Dahl någonting med Investor och telekominfrastrukturen och så vidare att göra? Fanns det några kopplingar här eller fanns det några kopplingar inte? Är det här kanske historiskt etablerat på ett sätt som är så stort så att, ja, man ser det inte för det är så stort. Det är träd i vägen helt enkelt. Man ser inte att det är en skog faktiskt. Och det är väl ja, oändligt många politiker i det här landet och runt världen är köpta eller köpte sina platser på ett eller annat sätt eller genom utpressning. Hållhaksbusiness, säger Sidney Powell. Mm. Man kan väl tänka sig att varför har inte då Sverige varnat USA för det här? Vad kan det bero på? Och där är vi ju. Så. Vi är ett litet vasst land helt enkelt i de här sammanhangen. Mycket, mycket, mycket. Det är många val som är riggade och Google, Twitter och så vidare är med i det här Big Tech. Tidningarna är naturligtvis med i det här. Och ja, den djupa staten är med i det här. Och vi börjar väl få ihop en rätt så sammanfattande bild på vad det här är, och utvecklingen går ju precis så att säga i den riktning vi har sagt att den skulle gå. Och varför tar då ingen upp Ericsson i det här? Varför?
Ja, men åka runt där och göra små namninsamlingar, det kan man göra, minsann. Och peka ut vad man inte får göra, det kan man göra också. Man får absolut inte ha bolag ihop med den kinesiska staten. Det är i alla fall ett som är helt säkert. Mm. Och man kan säga så här att möjligheten för det amerikanska justitiedepartementet att kontrollera det här i den amerikanska telekominfrastrukturen, det blev i alla fall inte sämre av att få kontroll över Ericsson i november förra året. Det är helt säkert också. Det tror jag faktiskt de har räknat ut med. Och det är väl ännu mer anmärkningsvärt när vi tog upp den här, när Esper fick sparken och den nya chefen kommer dit, så kan vi väl konstatera att det är inte den enda som kommer dit. Det är, kommer dit en lirare som heter Cash Patel, och han är utredare, analytiker, och han har rätt ut den här frågan med hur finansieringen har gått till för att utreda stildossierna och det här. Och han har väl, så att säga, och hur betalningarna har gått via Clinton Foundation och via olika, alltså säga, entiteter och advokatbyråer och så vidare, för att finansiera det här, för att det inte ska synas, och hur pengar har gått då till det här Cambridge universitetet och så vidare. Det är vad det är, helt enkelt. Och han är otroligt duktig. Men nu kommer han alltså in på Pentagon där, alltså när det kommer en ny försvarsminister, och det är ju lite anmärkningsvärt alltså. Och som vi sa, de har alltså extremt svårt att få ihop bokföringen. Och in kommer en sån här världens värsta analytikersnok liksom. Med näsan där. Man kan väl säga så här, det är inte omöjligt att försvarsbudgeten kommer att få lite revideringar framgent. Det är ingen vågad gissning. Om man sätter det i kombination med de här utlovade hemdragningarna av trupp. Ja, då börjar det bli intressant. Om man dessutom sätter det ur perspektivet av att den amerikanska, eller den franska makaronen där, presidenten, han säger att nej, men vi kan inte lita på att USA ska, så att säga, skydda oss i Europa. Vi måste göra något eget. Det kan man tänka sig, ja. Det kan man tänka sig. Att det är så. Men vem är det egentligen som har bestämt så att det har blivit så här som det är nu, innan? Mm. Då kan man väl säga så här, vad har de svenska underrättelsetjänsterna gjort i fråga om möjligt valfusk i ljuset av vad som nu framkommer, inte bara i USA? De svenska underrättelsetjänsterna har i alla fall tillgång till allt det Ericsson har. Så är det ju. Mm. Och vad blev det då? Vad gjorde de? De gjorde ingenting. Nej, det gjorde de inte. Ja, covid-19 blir faktiskt bara bättre. Nu går listerin också, faktiskt, att bota covid. Det är bra. Och det gör whisky också då, alltså. Och det svenska folket är nu så skitnödigt så att det liknar ingenting. Det är perfekt, helt enkelt. Och Pentagon i alla fall misslyckas som vanligt med att redovisa det här med bokslut och sånt så att det går ihop. Det är som vanligt. Och det är så små belopp, så det är, ja. Han tillträder alltså när Biden har vunnit. Tidningarna har utropat att Biden har vunnit. Så, det börjar gå ihop det här. Ja, rättning i leden. Ingen kan klaga. Lindsey Graham är ju Lindsey Graham. Och ja, Twitter och Facebook kommer att vara antingen utgivare eller så kommer de att vara plattform. Och det bästa är nog om de är plattform och håller fingrarna från. Och om varje land ansvarar för sin egen telekominfrastruktur, så är det väl ganska lätt att övervaka där och anmäla dem där om de inte gör det. Så de ska alltså. Och ja, Polen och Ungern tycker att det börjar skava lite faktiskt nu. Ordentligt. Skjortkragarna sitter så där. De är
trånga, värre faktiskt. Och ja, som sagt, om Trump vann med 400 elektorsröster eller motsvarande, det återstår att se, men det är ju inte precis så som de svenska medierna har presenterat saken, och det kommer ju naturligtvis att få sina trovärdighetsmässiga konsekvenser. Alltså, det finns ingen trovärdighet att ha påstått det de svenska medierna har påstått, och sen visar det sig att det är precis tvärtom. Ja, och det finns ju ett par till historiska händelser som man kan peka på att de har ju inte sagt riktigt, men nu har de ju uppenbarligen gett sig in i den här opinionsbildningsmatchen på ett sätt som aldrig tidigare har varit. Och det sättet kommer att döda dem själva, trovärdighetsmässigt. Helt garanterat faktiskt. Och lika väl är väl det. Och en del försöker vara lustiga och är faktiskt lite lustiga. Det är, ja, Elon Musk, han fick covid-19 i Eskilstuna helt enkelt, nära Amazons serverhall då. Ja, det var väl... ja, lite sådär speciellt. Men han var i alla fall ganska så ambitiös då. Så han tog 4 coronatester. För säkerhets skull. Och konstaterade att coronatester är en bluff. Rakt av. Det kunde man se på resultatet, kort sagt. Så var det med den saken. Och ja, han tyckte det var ironiskt att han fick det här. Ja, det kan man ju tycka. Att man åker på fest nära Amazons serverhallar och får i Eskilstuna och får corona. Det är ironiskt. Det kan man väl hålla med om. Och Amazons närmsta samarbetspartner i de här sammanhangen och den som leder verksamheten så att säga, det är Ericsson. Och ja, det är väl inte mer med den saken egentligen kanske, men Pentagon naturligtvis kommer tillbaka idag då och redovisar att de drar tillbaka, eller igår kväll var det, drar tillbaka då 2500 ifrån Afghanistan och ska ha lite kvar, och ja, det är väl ingen idé att säga allt på en gång eller så nu, utan det tar man som sagt i steg då. Antingen man har dragit tillbaka så är det bara en kvar, eller om det är en tillbakadragen, så det är så att säga, det ena är opinionsbildning, det andra är vad man faktiskt gör. Och här går alltså när de så att säga annonserar ut det där. Och då, om det är så här illa nu då som Elon Musk säger med coronatesterna, att det är en ren bluff, då är det lite speciellt det här med att inte folk eller människor kan räkna ut att då är det något konstigt överhuvudtaget. Hur ska man då veta om man har eller inte har det? Då går det ju inte. Så varför man måste ha ett labb här hemma i Sverige, det är ju för att man måste kunna genomföra de här testerna då. Eller testteatern då. Och därför var så att säga Wallenberg tvungen att flyga då till Kina för att hämta den här fantastiska utrustningen då. Och man gjorde en stor manöver av det här i Svenska Dagbladet. Ja, och det var väl jättetjusigt gjort då. Och nu säger Elon Musk att det här är en ren bluff. Ja, det går inte att testa. Man har inte isolerat det där överhuvudtaget. Ja, ja, men det kan ju vara som det är med den saken. Hur som helst, det blir panik på insidan på djupa staten. Det blir i USA framförallt. Där finns det ju hedliga människor inom så att säga, den statliga förvaltningen och politiken, och... där flyger man i lyxklass nu till Hawaii för att ha möten. Det är ingen coronafara där inte. Nej. Men annars säger ju Donald Trump att här ska inte stängas ner någonting. Och man kan säga så här, en bra måttstock på hur vilseledd den svenska befolkningen är, det är väl ungefär hur man betraktar situationen med corona. Det är ungefär så mycket folk begriper om det här. Det är ju rätt illa faktiskt det. Men det är i alla fall rätt många nu, och det måste vara oändligt jävla många fler människor än vad det någonsin har varit förut. Alltså så, det är ju...
Ja, vi sjunger inte för döva öron längre. Det här växer som fan alltså. Och det går fort. Och i takt med att vi får hjälp från omvärlden och som vi alltid har sagt, det här kommer att välla in här. Och att Elon Musk åker hit och får corona, det kan vi väl liksom se för vad det är helt enkelt. Det är ännu bara ett tecken på ironin i det hela. Och ja, ännu mera röster hittas nu i Georgia då, och det är ju... Ja, det är miljoner, miljoner, miljoner. Vi kan prata lite om Nagorno-Karabach där, och det här kommer någonstans också att bli kopplat till tysk försvarspolitik via kontra NATO, hur den djupa staten har så att säga befunnit sig i Tyskland och ja, till exempel Rammstein och så vidare. Och den verksamhet som har bedrivits via de här olika flygbaserna, Turkiet och i Tyskland då till exempel, och hur narkotika har transporterats i de här sammanhangen, för det är ju någonting som CIA också håller på med i det här. Så det är liksom en jättestor apparat. Samtidigt som man håller på och fuskar i val över hela jorden, så håller man på att handla med narkotika. Det är så där, det är inte så, det är ingen så här superlyckad kombination egentligen då, man ska säga, för samhällen och människors bästa. Det är ju rätt trist så att säga. Och det här i Turkiet är ju djupt infiltrerat av djupa staterna, så ja, det har ju funnits alltså sedan 50-talet av NATO där, så att det, och djupa staterna har funnits sedan 20-talet, kemalismen här. Och då, ja, det är klart att det tvättar man inte ur på 2 minuter. Det är bara så liksom. Det går inte att veta ordentligt. Och det är inte de här människorna som håller på det här viset. De är ju naturligtvis medvetna om att de är, går ingen ljus framtid till mötet. De kommer att försvara sig alltså. Och sen måste man spela efter det, eller lag efter det läget då. Och det som i alla fall är lite speciellt nu, det är... Ja, inte bara Elon Musks coronatester. Snart mer känns som om man... Sonsnuva skriver vi också då, att den här ganska så speciella säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien, han tycker att det är det kinesiska telekommunikationsföretaget Huawei som är det främsta problemet för demokratin framgent i det här läget, alltså nu idag, så tycker han det. Och det kan man väl säga, det passar väl in ganska bra då i den här situationen just nu, i det mönstret. Och om du tror på demokrati och du är orolig för våra val, är det den största oro som vi har framöver och som alla demokratier har. Det är vad Kina kan göra med den här typen av Huawei-ryggrad i våra länder, berättar O'Brien för The Hill. Det är verkligen ganska läskigt. Inte ett ord om valet i USA. Valfusk. Kartläggning av människor och deras förehavanden, skulle man kunna säga. Det som verkligen vänder sig särskilt till européerna. Ja, men också till många asiater, är det faktum att deras personliga privata data kommer att ägas till 100% av det kinesiska kommunistpartiet, säger Robert O'Brien. Det är det kommunistparti som äger bolag ihop med Ericsson i form av Panda Electronics, som är förbjudet att ha samröre med enligt den amerikanska presidentens exekutivorder. Men det har inte med någonting att göra. Nej. Tänk på vad du kan göra med det ur en mikroteknisk synvinkel. I ett val, säger Robert O'Brien. Om du känner alla, om du känner till deras förhoppningar. Du känner till deras rädslor. Om du vet vem som har en affär med vem. Om du vet vem som har diagnostiserats med cancer. Om du vet vem som har ekonomiska svårigheter. Om du vet vad någons drömsemester är för någon. Tänk på att ta all den här informationen. Och sedan på mikrobasis kunna rikta den personen, utpressa dem, locka dem, försöka påverka dem. Det är tur det, att inte någon har en sån serverhalskapacitet, säger ju inte Robert O'Brien i det här läget. Men det här är alltså, det var det frågan om,
det gäller att kratta manegen. Folk kommer upptäcka till valfusk i USA utan att Huawei är där, för det är förbjudet. Och det är det viktiga just nu. För att vara lite tjatig då när det gäller det här, så är det så att det fanns en muslimsk app. Den muslimska appen, ja. Vad gjorde vi i Uzbekistan, i Sverige då, eller Fiskögat, Nyberg? Ja, muta gjorde han ju inte, för det har ju den oberoende rättsinstansen fastställt att det var inte, gick ju inte för Gulnara Karimova, gick ju inte att muta. Och ja, i så fall, då är det väl inte så mycket att säga vad det här egentligen är för någonting och vad det här har handlat om överhuvudtaget. Det börjar bli helt klart att man har haft full kontroll över utvecklingsförloppet, och det handlar alltså om att kratta den opinionsbildningsmässiga myllan i manegen. Och det gör man genom reflexiv kontroll, så att nödvändiga förändringar kan göras med opinionen i ryggen. Har man den med sig, då går det bra. Och det är väl ganska, som sagt, signifikativt att några kommer befinnas ha spelat med, och andra har, som sagt, spelat mot. Och många saker blir nu väldigt, väldigt uppenbara. Och när Estlands president försöker ta avstånd från de här tidigare ministrarna som har varit ganska så negativa till valprocessen i USA, så ja, då säger den landets president så här, att det här amerikanska valen har inte en enda estisk politiker anledning att uttala sig om detta, och det kommer vi inte heller att göra. Vi kan väl säga så här, den här baltiska staten med 1,3 miljoner är världsledande inom digital styrning och online-utrustning, eller omröstning. Sedan 2005 har medborgarna kunnat rösta över internet, oavsett var i världen de befinner sig. Enligt regeringen, ja, en tilldragen procent i alla fall. Många tycker om det här i alla fall, de gillar det här i allmänhet i alla fall, många då tydligen. Och de här förbättrade effektivitet. Det här förbättrade effektiviteten sparar 11 000 arbetsdagar per dag. Då gör man bara enkelt så här, om man vill liksom förstå det här ur sitt rätta perspektiv, så kan man tänka sig så här istället, att vägen till goda affärer i de baltiska staterna går via lagar. Det säger Peter Wallenberg, och minsann stod han beredd med Knut och Alice Wallenbergs stiftelse för att ge långtgående stöd till juridisk högskola i Riga till exempel, och resten av Baltikum också. Vägen till goda affärer och demokrati och välstånd, säger herr Wallenberg, i de tre baltiska staterna går via lagar, men det räcker inte med lagarna, de måste tillämpas också, och de måste sätta sig i ryggmärgen på medborgarna. Den viktigaste investeringen som Peter Wallenberg ser i utbildningen av jurister i de tre baltiska länderna. Och han säger vidare, hur lång tid tar det inte att utbilda en domare? Som det ser ut idag har han ju ingen möjlighet att studera en lag som ännu inte finns. Det här är ju ett antal år sedan i och för sig då. Ja, men nu finns de. Och det finns juristutbildningar. Ja. Kommer det exempelvis till stånd en juridisk högskola i Riga, är vi genom Knut och Alice Wallenbergs stiftelse beredda att göra långtgående insatser. Det tror väl någon det. Ja. Precis så är det. Och ja, det är väl inte sådär jävla otydligt, ska man säga så här, att det har gått så långt att Lars Jonung säger att det här med att nedstängningar ökar inte, eller minskar inte dödligheten, och Jonung har ju faktiskt fattat det här med ekonomiska systemet, men han vet inte vad man ska göra åt det helt enkelt, och det kanske var mer ärligt att han hade varit mer ärligt om man hade sagt som det var istället i den delen, så hade man kunnat, så att säga, tillsammans kommit fram till något därifrån då. Men att göra som man gör nu, låtsas som det regnar, det kommer att visa sig ha varit en inte särskilt lyckad metod i så mått. Och ja, det är väl en trist historia, kort sagt. Vi befinner oss i
ett väldigt speciellt läge i historien. Och det händer mycket hela tiden nu. Och vi ska väl säga så här att det här står och faller med oss själva för vårt eget vidkommande också. Och det här, den här typen av verksamhet och den här typen av upplysning är det som vi har som står till buds när det gäller att få fler att förstå. De ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna är så hårt inpantade i sina ägardirektiv. Och de har försvurit sig och sålt sig själv så hårt. Så att, nej, det kommer inte att bli så. Vi kan väl hoppas att Sveriges Radio kanske möjligen går att rädda i någon omfattning. Och de som envisas med att tycka att vi ska privatisera det där, ja, de får väl tycka det helt enkelt. Men jag tror inte det är så särskilt lämpligt faktiskt. Däremot är öppenhet och transparens ganska bra. Och som sagt så är det här med anonymitet på nätet en jävla styggelse. Återigen, ni ska ha ett stort tack för ert benägna bistånd och ert arbete ni gör. Att ni följer den här YouTube-kanalen, att ni ser till att era vänner och bekanta prenumererar på den, att ni följer karlnorberg.se, och vi är som sagt djupt tacksamma för era bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Och med det så får vi väl se den här onsdagssessionen som avslutad. Okej, då önskar vi er en trevlig onsdag.